Vi står här med tre nyuttagna landslagskillar från AIKs J18/J20-lag. Det är Niklas Lundström, spelat lite A-lag i år, David Liljeström Karlsson och Alex Rönning. Ska vi börja med det tråkiga som hände i måndags då J18 blev utslagna av Brynäs uppe i Gävle med 2-1 i matcher. Hur var den serien, Niklas? Jo, det var riktigt jämnt. Vi, som sagt, vi blev utslagna i måndags efter 2-1 matcher. Första gick till straffar. Vann på straffar efter väldigt många straffar. Gossi satte den där, Chris. 29:e straffen eller? Ja, jag tror det var 12 var. Sen blev det förlust i söndags i Gävle. Också en grymt jämn drabbning. Det var, ni ledde med 4-2 ja. I sista. Hur var den matchen? Ja, också en väldigt jämn match. Gick till sadden då. Men det sura var väl i slutändan att vi ledde med 2 mål innan. Ungefär 6 minuter kvar. Men vi får 2 utvisningar och de är bra i powerplay. Så ja, gick till sadden och så var de lite starkare än oss. Pucken stötte deras väg den dagen. Och sen blev det förlust i måndags. Kanske tråkigaste, Alex. Ja, det var tungt. Det var liksom, vi ledde där med 4-2 i söndags och torskade i måndag. Där. Det var väldigt segt. Alltså. Det var väldigt tråkigt. Men nu fortsätter säsongen ytterligare ett litet tag. Nu är det ett litet mindre breddläge vad jag förstår för landslaget där ni alla tre ska vara med. Hur är det? Jo, det är jättekul att få vara med och hoppas man kommer till VM. Det är ett stort mål den här för mig med. Du David har varit med tidigare i år också. Hur har det gått för dig? Jo, det har funkat bra. Laget spelar bra och jag också spelar bra. Kommit efter Kanada och USA många gånger men och kommit på tredje plats. Så det är dags att slå dem nu i VM, tycker jag. Vad förväntar du dig, Alex, av turneringen i Tyskland? Nej, det kommer ju vara stenhårt. Det är liksom, det är största man kan vara med om nu den här säsongen. Det är vartan VM och det är ju bra lag och det var bara att gå dit och njuta liksom. Men först är det något form av uttagningsläge för lagen som spelar semifinal och final kommer inte vara med, va? Nej, de kommer in på söndag, de som är tänkta till VM, tror jag. När kommer den slutgiltiga uttagningen ske? Jag vet faktiskt inte, jag tror vi eller ganska många åker till Tyskland faktiskt. Mm. Får väl några åka hem därifrån, vad jag har förstått det. Mm. Väldigt oklart faktiskt. För de som inte känner igen er som spelare riktigt, beskriv er själva och er spelstil. Jag är målvakt, gjorde en inhopp mot HV i år. Gick sådär, men var kul ändå. Sen ganska lugn på plan och försöker ta puckarna. Bra för målvakt. Ja, det är det. Ja, David Liljeström Karlsson, forward då. Skridsko stark, försöker väl göra mycket poäng, det är väl det min roll är liksom. Och tillföra det till laget liksom. Ja, en defensivt skicklig back som jag gillar att hänga mig upp i anfallen och ja, det är väl det jag gör liksom. har ni följt A-laget något i år? Ja, det är självklart. Jag har varit på många hemmamatcher, speciellt nu i slutet. Då fick vi lite mer ledigt från träningen för att just gå på A-laget. Så det är, de gjorde en enorm säsong och det har varit extra kul att spela just i AIK den här säsongen, tycker jag. Vad tänker man om A-laget när man spelar i J18? Det är ju liksom, det är de största och det var kul att de kom så långt i år. Det var väl inte många som trodde på dem. Det var jävligt kul att se dem spela. Stort tack. Det var trevligt att träffa och lycka till i Tyskland nu. Tack så mycket. Tack.